Varmt välkommen till studion på Småbolagsdagen. Vi sänder idag från Sheraton i Stockholm och vi har ett nytt programinslag. Tyvärr så fick den personen skulle vara med tidigare förhinder, men desto gladare är jag att kunna hälsa Daniel Johansson, varmt välkommen från Pekkas, och Malin Elinder ifrån Frill Holding. Välkomna båda två. Tack så mycket. Och jag blev lite nyfikna på er som bolag. Ni är ju med här på Småbolagsdagen idag och ni bjuder på era egna produkter. Och Daniel, du har tomater med dig. Ja, jag har tomater som vi kommer från vårt växthus i Härnösand. Så att vi har tog med dem från tåget på vägen ner hit för att ni ska få smaka på nyskördat. Ja, men det låter ju jättegott. Då börjar jag nästan misstänka att affärsidén är tomatodlingar. Ja, det är tomater med en twist. Det är ju tomater tillsammans med fiskar. Fiskarna ger tomaterna näring och tomaterna rena vattnet för fisken. Så att det är en riktigt bra kretsloppsodling. Mm. Malin, du har glass med dig idag som du bjuder på. Och vad är det som är unikt med eran glass? Vi får inte kalla det glass för det första, utan vi kallar det för en frozen smoothie. Och anledningen till det är att det innehåller inte något mjölk eller några mejeriprodukter överhuvudtaget. Utan det är frukt, bär och grönsaker i glassform. Mm. Så det är det som är unikt. Och det är inget tillsatt socker, inga sötningsmedel eller någonting. Och där är vi unika. Och mycket fibrer. Och det är det som är själva affärsidén kan man säga då? Man kan säga så här att vi är ett matteknologiföretag. Så det här är en av våra första produkter. Så det är inte den sista. Men vi började med glassegmentet som är en premiumform. Och det som är vår teknologiplattform är egentligen då frusna råvaror. Eller frusna produkter. Där vi har lyckats med att göra frukter och bär krämiga. Det vill säga vi kan skapa en krämig konsistens av någonting som inte innehåller varken särskilt mycket socker eller fett. Och det är ovanligt. Mm. Då måste jag ju naturligtvis fråga här om man kan tänka sig en liten benchmarking här. Du Daniel, du börjar odla tomater med glassmak och du säljer då frozen smoothie med tomatsmak. Alltså tomatsmak känns ju inte alls särskilt avlägset. Alltså vi har ju den här gröna som är en grönsak- och fruktbaserad variant. Mm. Så tomater och med lykopener och andra bra ämnen, det skulle kunna definitivt vara en bra råvara. Ja, det är intressant. Jag har ätit panna cotta med tomater. Ja. Så man kan göra efterrätt och annat sånt gott med tomater. Lite rätt kryddning och rätt tomat. Det ska vara en söt tomat tror jag. Som den här tomaten, körsbärstomaten här. Mm. Så skulle man kunna vara en riktigt bra grej att göra. Mm. Du får hem och forska om det sen då. Ja, tack. Skicka det till vårt R&D-team. Ja, det är bra. Ni kör ju båda bolagen nu emissioner. Och ska vi börja med dig Malin. Vad ska ni använda pengarna till? Vi finns ju här i Sverige och sen så finns vi även i UK. Men vi håller också på att lansera i USA. Och där har vi hittat manufacturing så vi har fabriker på plats. Vi finns på hyllorna i ett antal olika, hos ett antal olika återförsäljare. Och det vi har sett är att efterfrågan har varit mycket större än vad vi hade förväntat oss från början. Så det har gått fort och vi känner att vi behöver kunna backa upp det då med organisationen. Så det är främst där som pengarna kommer att, det är dit pengarna kommer att gå. För era produkter finns redan ute i butiker ja, idag i Sverige? De finns i Sverige i ett 100-tal butiker, de finns i England och de finns också i USA. Men där är vi precis på väg och vi finns hos Whole Foods och Hy-Vee och Jellson. Men vi håller på liksom att rulla ut det nu i dagarna. Mm. Daniel, funderar ni på att sälja era tomater utomlands? Inte tomaten, utan systemet. Vår affärsidé är att sälja Pekkas tomater. Det ska vi göra i Sverige. Men vårt affärssystem, att kretsloppsodlingen, den har vi väldigt många förfrågningar från utlandet. Och då kommer vi sälja system med partners i utlandet så att vi kan licensiera och ge support och licensavtal till de kunder som vill odla på ett smart sätt. Vår emission,
ska vi använda till att utöka vår produktion i Härnösand. Vi har med så kort tid som vi varit försäljningsstart i februari så måste vi odla mer tomater. Vi har väldigt mycket stora efterfrågan och kunna möta den efterfrågan. Ja, då dubblar vi direkt i Härnösand och får en väldigt bra produktionsökning så att vi kan utnyttja det till 110%. Det är lite jobbigt alltså när man säljer för mycket. Det är lite utmanande. Man är tvingad att säga till kunden att du får inte riktigt dina 100%. Så. Men med den produktions... Vi dubblar ytorna och då ökar vi med 110% produktionen i Härnösand. Och då kommer vi kunna möta kundernas krav på goda tomater. Härligt. Jag tänkte fråga dig, Malin. Det här med trender inom mat. Vad har du för tankar och idéer där? Ja, det är ganska spännande. Det finns ju en hel del trender. Mycket som kommer i olika hyper. På Frill så har vi tittat på mat eller litteraturen kring hälsoforskning och mat. Mm. Och då, det man ser är att det finns ju väldigt mycket olika resultat att tolka, väldigt svårtolkad forskning. Men ett genomgående tema det vi ser det är att de flesta äter för mycket protein, för mycket fett och för mycket kolhydrater. Det gäller de flesta i västvärlden. Det vi inte äter så mycket av är fibrer. De flesta av oss äter till och med ungefär hälften så mycket som det vi borde äta. Så i Frill så har vi då tagit fasta på det här. Vi har lite socker, bara det sockret som finns i frukterna och bären, grönsakerna. Och sen har vi mycket fibrer, både det som kommer från de ingående nyttigheterna men också lite extra kostfibrer. Mm. Så att vi skulle inte vilja säga att det är en trend utan vi hoppas och tror att det är en kunskap helt enkelt som kommer att komma och leva med oss framöver. Mm. Men det är mycket snabba trender men vi hoppas att vi rider på en våg som varar längre. Daniel, jag tänkte fråga dig. Upplever du att människor allmänt sett är mer noga med idag vad man stoppar i sig och var det kommer ifrån? Ja, det finns en tydlig trend att man är intresserad av att det ska vara bra mat. Den ekologiska livsmedelskonsumtionen har ökat år för år. Och det gör ju att vi ser på att man vill verkligen veta att den mat man äter är odlad på ett bra sätt. Och att man tänker en hållbarhetstanke och att den är också att man har den här hela cykeln med sig. Att den är odlad på ett bra sätt med bra energi och korta avstånd när det gäller logistik. Mm. Sist då, innan vi går loss här nu och käkar tomater och smoothies och grejer. Varför ska man investera i era bolag? Ska du börja, Malin? Ja, men då knyter jag an till just det som jag sa innan. Vi har en fantastisk möjlighet här i USA nu om vi fångar vågen, fångar chansen där vi står idag. Men också det som jag nämnde när det gäller trender. Vi tror inte att det här är en tillfällig hype utan det är någonting som är långsiktigt som går i linje med det du säger. Folk blir mer och mer medvetna. Vad är det vi äter? Hur tar vi hand om våra bakterier i magen och allt det där? Och där är Frill i framkant och vi har ett jättestarkt R&D-team så det här kommer inte vara den sista produkten utan det finns mer på gång som då bygger på det. Ni har grejer på gång. Vi alltså. Har andra grejer på gång, absolut. Yes. Och Daniel, varför ska man satsa sina pengar i Hugos naturodlingar? Bra mat ska odlas i Sverige. Odlas nära människan. Urban farming är möjligt även här i Stockholm. Vi skulle kunna odla på fabriker som inte har taket använt. Så att det där med att odla bra mat nära människan ger en möjlighet till att äta klimatsmart mat. Mm. Tack Daniel och Malin för att ni ville komma upp och visa era produkter här i studion. Tack.